Nu däremot så ska vi ta oss tillbaka och minnas den 21 januari för 17 år sedan. Då sköts Fadime Sahindal ihjäl av sin pappa i en trappuppgång utanför hennes systers lägenhet. Motivet var att hon vanhedrat familjen. Tre år tidigare hade Pela Atroshi mördats av sina släktingar när hon var på besök i familjens hemby i Irak. Pelas och Fadimes död blev ögonöppnare för de som inte tidigare sett det här hedersrelaterade våldet i Sverige. Och vi ska höra en bit ur det tal som Fadime själv höll i riksdagen 2001. När jag kom upp i tonåren ville mina föräldrar att jag skulle åka ner till Turkiet och gifta mig med någon av mina kusiner. Men så ändå hände det som inte fick hända. Jag träffade en svensk man. Och han hette Patrik. Och Patrik och jag förälskade oss i varandra. En dag ledde vår oförsiktighet till att vi upptäcktes av min far. Som självklart exploderade av ilska och började slå på mig och Patrik. Hans reaktion var för mig fullt förståelig. Som far och familjeövrigt är det hans uppgift att vaka över familjens heder. Han ska värna och skydda de kvinnliga släktingars sexuella uppförande och se till att döttrarnas oskuld är bevarad fram till giftermålet. Ensam och övergiven av familjen blev jag tvungen att snabbt lämna Uppsala för att jag visste att om de fick tag på mig skulle de ta livet av mig. Mina föräldrar spårade upp mig ganska snabbt och fick reda på var jag befann mig. Min lillebror fick till uppgift att ta livet av mig. Och jag har valt att berätta min historia här för er idag i förhoppning om att det kan hjälpa andra invandrartjejer. Så att inte fler behöver gå igenom det jag har fått göra. Mm. Två månader senare så sköts Fadime ihjäl av sin pappa. Välkommen hit Sara Mohammad. Du är grundare av organisationen Glöm aldrig Pela och Fadime. Och välkommen hit också Fau Assat som själv har erfarenhet av att leva i det som du kallar för hederskultur light. Uh-huh. Vi ska prata om det. Men Sara, det här är alltså för 16:e gången så äger Fadime-galan rum imorgon. Vad har hänt sen dess och sen Fadime höll det här talet i riksdagen? Mm. Jag vill bara säga att det är inte gala för 16:e året, men för 16:e året vi hedrar Fadime. Mm. För 6:e året vi har gala för Fadime. Mm. Vad har hänt sedan dess? Jo, det har hänt en del, men det är långt ifrån att det är tillräckligt. Kunskapshöjningen har haft en del effekt. Utsatta personer vet mer om sina rättigheter idag. Det är fler som tar kontakt med oss och andra organisationer och myndigheter. Politiker har börjat prata om att det här är en viktig fråga, att det är en utsatt målgrupp som de har ansvar för. Myndigheten har börjat prata mer om det och sen också media har ju tagit upp det här senare år mer än tidigare. Ja, och samtidigt så kom i höstas en kartläggning från Örebro universitet som visar att 8% av niondeklassarna, det här var Göteborg, lever i en familj där våld används för att kontrollera och skydda släktens rykte. Och 13% utsatta för det man kallar för oskuldsnormer. Hur skulle du beskriva den hederskultur som finns i Sverige idag? Den är ju väldigt utbredd. Jag tror att det finns ju ett stort, stort mörkertal också vid sidan av den statistiken som faktiskt har förts fram. Och det är ju allt emellan, som du säger när du presenterade mig, det här hederskultur light. Och sen finns det ju också personer som faktiskt till slut mördas. Och det finns en skala däremellan som är svårt för de som inte vet vad hederskultur är att greppa. För många som pratar om hederskultur, då tänker man direkt, ja men hedersmord eller... Men vi har alltså många ungdomar, både kvinnor och män, som lever under en typ av hederskultur som kanske inte är så hemsk att man... Men berätta, mördas. För det är den som du kommer ifrån också, som du beskriver då som hederskultur. Mm. Vad är det för någonting? Eller hur yttrar det sig? Ja, det yttrar sig i att jag var ändå hyfsat fri. Eller jag var fri. Jag hade mina kompisar, jag hade två bröder ganska nära mig i åldern som jag umgicks med tillsammans med deras kompisar. Men jag insåg ganska tidigt att jag kommer inte kanske att ha samma fria liv som mina svenska kompisar. Och med fria så här så menar jag att jag kanske inte kan få välja vem som helst att gifta mig med. Utan han ska vara med en viss bakgrund för att kunna förstå
kulturen som vi kommer ifrån och så vidare. Mm. Och rent konkret i ditt liv, du berättar om en situation på dagis till exempel, eller på, i skolan till exempel under ett kvartssamtal. Ja, men du visade sig att du lekte med pojkar också, vad fick du för reaktion då? Men det var ju alltid lite jobbigt att gå på kvartssamtal eller utvecklingssamtal som det hette, i och med att man var ju rädd att lärarna kanske skulle säga att man tisslades och tasslades med killkompisar också. Att ja, men fan, nu har hon varit stökig och pratat med hennes kompis, ja, vem det nu kan vara. Och då var man alltid rädd att det skulle komma upp där på kvartssamtalet. Eftersom ja, det var inte okej. Okay. Man skulle ju umgås med tjejer. Ja, och sen slutligen så fick du också gifta dig med en person som du kanske inte hade valt själv också. Hur gick det? Ja. Nej, jag valde honom själv. Jag var jättekär i honom. Mm. Jag var 19 år gammal. Vi hade träffats. Och när jag skulle då presentera honom för min familj så ville jag egentligen bara presentera honom och sen kanske bli sambo. Jag var 19 år. Jag var ju inte redo för att kanske gifta mig. Men man får inte bo sambo i vår kultur. Det är inte okej, utan man gifter sig. Så att jag och han bestämde oss då att vi hade liksom två val. Antingen så skulle vi gifta oss eller så... jag hade ju inte blivit mördad. Och det är också det som är helt kultur light. Jag hade inte blivit mördad, men jag hade ju ändå någonstans varit tvungen att smyga med det. Så att vi valde att gifta oss. Men du har ju fått betala ett högt pris också, för sen när du så småningom skilde, nu har inte du någon kontakt med dina föräldrar längre. Nej, jag har ju precis, vi har, alltså, mina föräldrar är fantastiskt integrerade i samhället. Idag lever jag ett så svenskt liv som man kan. De har träffat min nuvarande sambo. Mm. Men det är lite jobbigt det här med att gå ut i media också och prata om det, och det är just därför jag gör det. Det är väldigt, väldigt få personer som går ut och pratar om sin bakgrund i hederskultur. Mm. Ja, vad går gränsen mellan vad som är liksom barn, att man ändå lever och kommer från en kultur och föräldrarna liksom vill ändå visa en att det här är den vägen som så här lever vi, och icke-acceptabel tvång? Eller, vad säger du, Sara? Alltså, gränsen går att varje begränsning, varje kränkning, varje regel om dennes liv, om det inte handlar om hälsan, om det inte handlar om att skydda barnet från underkrafter där ute. Det är brott mot barnens rättigheter, det är brott mot mänskliga rättigheter. Att om man inte vet om barnuppfostran, om man inte vet om forskningsbaserad sätt och samtala med barnet, då ska man få hjälp. Men man kan inte säga, men det här är ju mindre våld om man får en örfil i jämförelse med att man får en pistol på huvudet. Så det är brott, och det ska vi absolut, vi har ju till exempel förbjudet eller kriminellt barnaga. Och då måste man få straff för det om man gör det. Men temat för den här hyllningen till Fadime som äger rum imorgon, och också seminariet som äger rum, det handlar om att man ska gå ifrån från ord till handling också. Vad är det som har gjort, tror du, att man inte har agerats på samma sätt, för även om det har funnits någon slags medvetande uppvaknande? Alltså, vi har haft en situation där år in, år ut, vi har kämpat för att uppmärksamma målgruppen. Man har inte vågat prata klarspråk om hedersrelaterad våld, förtryck och den målgruppen. Nu har man pratat om det. Erkänt att det finns, men man har inte, man har bara pratat om det och inte haft någon handlingseffekt för den utsatta målgruppen. Varför man än inte gjort det? Ja, rädslan för att bli kallad rasist, rädslan för att bli kallad islamofob, rädslan för att stigmatisera. Men samtidigt vet man att man stigmatiserar barnens rättigheter. Man stigmatiserar de rättigheterna som barn och kvinnor har rätt till i det svenska samhället. Men hur hade skola och samhället runt omkring dig kunnat agera för att ditt liv skulle ha blivit lättare?
Ja, alltså det är ju det här som är ett stort problem i Sverige tycker jag just nu. Och där ligger vi väldigt, väldigt långt efter. Det finns inga egentligen krav på att lära sig om det här när man kanske ska bli lärare eller socionom. Att just läsa om hederskultur. Vad är hederskultur för någonting? Vem kan det drabba? Hur tar det sig i uttryck? Vilka nivåer kan det finnas? Det finns ju de som är väldigt, väldigt låsta. Men sen finns det också de som till synes... Som jag då. Ingen skulle väl kanske kunna gissa på att jag har varit en del av det. Så att skolan hade ju, för att svara på din fråga, att bara ha kunskap om det hade räckt jättemycket. Mm. Att veta att vilka elever här är kanske i riskzonen för någon typ av hedersrelaterad situation hemma. Men som utomstående betraktare kan man då tycka att det ändå svårt om det nu skulle uppstå en situation. Ja. Vad gör man då? Att gå in i familjer, där har vi ju också någon slags stopp att man ska inte lägga sig i. Nej. Det ligger ju också i vår kultur så att säga. Mm. Ja, men alltså, socialtjänsten har i sitt ansvar att sätta barnets bästa i centrum, barnets rätt i centrum. Mm. Skolans uppgift har inte i uppgift att skydda föräldrar från att få konsekvenser och inte skydda barnet. Så att socialtjänsten måste ingripa. Mm. Skolan måste skicka signalerna som de hör dagligen från elever. Om de inte gör det, då skadar det också tilliten till samhällets institutioner från utsatta målgruppen. Mm. Det är många som inte vågar ta kontakt med sociala myndigheter för de är rädda för att inte bli trodda och inte få den hjälp som de behöver. Jag tänkte bara du skulle hinna berätta, för när du var 14 så rymde du hemifrån. Mm. Vad gjorde socialtjänsten eller inte gjorde då? Så att säga. Ja, det var ju lite kul. Nej, men de skjutsade hem mig. Så att jag, så här var det. Jag hade en svensk pojkvän och min pappa fick veta det. Jag hade väldigt mycket ångest för jag visste inte riktigt vad som skulle hända, vilket samtal som skulle föras och så vidare. Så jag rymde hemifrån och var borta hos en bästa kompis ett tag. Och sen så kom socialtjänsten och skulle hämta upp mig och de skjutsade hem mig. För att de såg det problemet som någon typ av tonårsrevolt. Att hon är lite strulig och vi skjutsar hem henne till föräldrarna och så får de en tid på BUP. Så jag gick ju på BUP ett tag. Men det var ju också så här, ska man samla liksom en familj som där man inte har någon aning om vad som ligger bakom hela den här konflikten. Och så ska man försöka medla där. Det blev bara pannkaka av allt. Mm. Om man nu ska försöka se någonting positivt så fick vi en ny lagstiftning från årsskiftet i alla fall. Där barn som kommer hit och är gifta så godkänns inte de äktenskapen längre. Är det ett framsteg i alla fall? Absolut en framsteg. Men samtidigt tänker jag att det gäller inte de barn, asylsökande barn som kom mellan 2014 som lagen kom och nu från och med 1 januari att det finns inte den ventilen också som fanns. Att om det fanns synnerliga skäl så skulle man acceptera barn som är gifta. Och det har vi enligt Migrationsverket har vi haft då 132 barn, gifta barn. Och det gäller inte dem. Och det är regeringens ansvar att se till att de här barnen får skydd och stöd. De har inte, de flesta lever fortfarande med deras fullvuxna män. En av dem var 14 år och hon blev gravid i Sverige. Och det är en skam tycker jag för regeringen. Imorgon alltså Fadime-galan. Barnperspektiv och mer kunskap. Kan man sammanfatta det så? Verkligen. Plus lite till. Plus lite till. Verkligen. Tack så hemskt mycket för att ni kom hit idag. Sara Mohammed och Fau Azat. Mm.